Vad går bara gott folk denna underbara sista februari är det idag. Och det är en underbar dag. Det är klart det är nordlig vind nu så vi har det här. Och jag och Bert-Arne här uppe. Vi kom precis. Och jag ska prova lite Bert-Arnes nyförvärv. Det är 14 fots import från Kina. Det är 9-10. Och jag har han lagt på. Är det 0,70 Berkeley, dina betoner? Ja. Ja. Det var inte roligt. Och en nya Versity-typ är det du har, va? Ja. Med, är det 15 fots spets? 12 Hardy. 12 Hardy spets. Och det jag kände här var ju att det var helt fantastiskt. Ja. Kasta kanonfint ska jag säga. Andra man kan... Där har vi, jag ser här. Den är som sagt var lite framtung som vi ser. Det blir en balans där uppe någonstans. Men ja, det spelar inte så stor roll, inte för mig här. För att det är ju så att det är... När vi står här i kon så kastar vi mer på fisken. Men ja, det var en riktig höjd. Så det blir en kungspelsplatan där. Ja, hover inte midjet. Ja, jag känner det. Man får följa upp den. Ja, det var riktigt tydligt. Nej, där har vi hittat, där har vi inte hittat linan som känner jättebra. Det bara smäller till. Det går riktigt fast ut här. Ja, nu är det snart dags att plocka av sig jacka här igen. Ja, det här var skönt. Ja. Det här var trevligt. Nu har den lite färre bokar också. Här har du en fin kombination. Ja. Säger vi 1500 spänn, ja. På dörren. Ja. Ja, det är lite långt. Väggar, de tycker jag. De som jag har så mycket helvete med att bli betalt. Sen så här snackar folk om premiumskruv. Vad är helvete? Men då har jag garanterat så köp två då. Ja. 3000 spänn. Ja. Istället för att köpa ett för 10. Men det är klart det är länge status att komma med ett sånt här. För de unga pojkarna. Vi som är gamla vet. Vi bryr oss om att se böcker. Jag tar ett släng till här sen. Jag kommer att komma på en fana. Hon var grann till sin. Men är det yes? Yes. Det är yes? Ja. Ett sista kast, det gick så jävla bra. Då får du överta skuttet. Nej, nu ska jag ha satt den lite till bara.
Där kommer den. Oj, vad grann det kastar.